mamma för gasta. Awesome. Fan. Är det awesome? Nu är jag på bagger där. Ja, jag kan också stå på händerna. Stå på händerna? Vad fan? Tackla. Fan. Rätt kort. Ska ni visa hur man muckar folk i Västervik? Ja, ja, kom hit då. Ja, men, kom då. Vad fan? Varenda person gör så. Backar man bara. Ska du inte komma hit och slåss? Filmar du? Ja. One of us. Mina dörr ska komma här. Är det för sig? G-style for the fucking extreme. Jag tror han är ut och in alltså. Har han ut och in? Nej. Nej, det har jag inte. Sluta gnäll. Har du något i fickan? Ja, det var jag. Det var inte något du hade, det var något som jag hade. I feel exposed. I feel exposed. Don't look. No, no. Don't look. No, no. Vet du vad som är riktigt roligt med det här? Det är att du filmar. Raggar. Tummarna upp, jag får det. Låt oss bara säga att Jesus var lite överskattad när han kom första gången. Det var det han gjorde. Alla bara, ooooh. Banana phone. Okej. Okay. It's peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Got you to do it, bitch. Och ni sitter här. Ni har astråkigt. Och titta på. Bara därför, då tänker vi sätta upp er. Mumshög! Också kramas. Nej, mumsbär. Nej, jag ser inget. Can't see shit without my hat, bitch. Nej, vad fan. Vad fan gör du? Där gick det lite för långt. Captain Morgan, drinks responsibly. Nej. Captain Morgan, drinks responsibly. Står med så små bokstäver, bara drink. Göm den, va? Va? Felstavat då, har du skulder mitt godis, jävel? Ska ta dig bara, nej, det ska jag inte. Nej, Martin, det ska du inte. Det hade jag gått så långt. Jag brukar få det, så jag orkar inte mer skit. Åh, tack. Där fanns men fan. Filma är det. Jag filmar ju lite fan. Du liksom smyger upp bakifrån och bara. Haha. Ja, vi gör lite, va? Vad fan? Jag har fått tagit sig med kameran. Hur jävla lång blir den där filmen? Den är ganska lång, får man börja på nu. Den blir lugn! Oj, fett! Lins! Vad gör du? Grid. Nej, för fan, inte wedgie! mina kallingar gör ont. Nej, det är ett god. Jag har varit med honom. Tja! Oh, my butt crack hurts. Ja, men tog jag din hatt. Ja, jag gör det. Jag har varit med honom. Ser du att jag har varit med honom? Let go of me! Hur långt upp sitter mina kallingar nu då? Upp i anus, så blir maten riktigt bra. Fan, förstå min hatt. Zacharias. Zacharias är en jävel och ska mörda ibland. Jonathan, gör något roligt. Gör något roligt då! Det står väl att jag kan se det. Jag vill ha min hjälp, va?
Har du min hatt eller? Jag har min hatt eller? Alltså filma då! Jag filmar ju. Skit hit då. Nej. Oga boga. Jag tänker att vi ska slå på fan, vad har jag gjort med hatten nu? Så. Nej, men du sa. Han tar visst väldigt bra för dig också. Han tar bara bröd. För mycket gillar mig. Va? För mycket gillar mig. För mycket hår. Ska du säga, du har fan nästan lika långt hår som jag. Nästan, bara nästan. Hade du jobbat här har han fan vunnit med ändå. Han har längre hår än mig. Ja, jag vet, jag sa just det. Ja, vi mätte igår. Ja, och jag bryr mig för att. För du är du. Oj, se. Dis. Godis. Ät då för fan. För fan. Du som blir fet, inte jag. Spinkis. Vi sa att han som såg. Jag spinkis. Tycker du verkligen jag spinkis? Kolla min mage. Inte spinkis, du är fan gravid. Vad gör du? Vad ja. Han kastar folk saker på mig. Ja! Man får fan akta sig på dig nu. Ja, jag får med. Jag tror mycket gillar mig. Du har sagt det en gång. Ja, men nu börjar de äta på mig. Nej, inte innan va? Norrmannen jagar mig. Det här var äckligt. Fan, det här var byxa. Jag känner mig full. Norsken versus svensken. Jag tror inte jag är så full. Norsken versus svensken. Vad har ni gör? Mortal Kombat. Mortal Kombat!